Välkomna till veckans psalm som idag påbörjar ett litet tema. Under tre fredagar kommer vi att bjuda på några av våra mest älskade sommarsalmer för att fira att sommaren snart är här. Veckans sommarsalm är psalm 752, Över berg och dal. Den har snabbt seglat upp som en sommarfavorit hos många sedan den först publicerades i boken Psalmer i 90-talet. Och psalmer i 90-talet och också psalmer i 2000-talet, den där lilla orangea boken som man kan stöta på ibland, de gavs ut som tillägg till 1986 års psalmbok. Och avsikten med de här tilläggen, det var att fullfölja kyrkomötets intentioner att bredda och fördjupa sången i församlingslivet. Det är olika mellan olika församlingar hur mycket man använder de här böckerna, men några av psalmerna ur dem har som sagt blivit väldigt populära och togs med i Verbums psalmbokstillägg 2003. Så har man en psalmbok där det står med tillägg så finns de här psalmerna med. De har nummer 700-800. Och psalm 752, den skrevs 1988 av Tore Littmark, präst, författare och tonsättare och verksam inom KFUM. Och första versen börjar så fint. Över berg och dal, som en mjuk koral, drar sommaren över vårt land. Livet flödar fram, så som sav i stam, så som bäck emot havets strand. Och ser inte ni också framför er hur sommaren drar fram över jorden och väcker allt som varit dött? I naturens uppståndelse speglas Jesu uppståndelse, och det ger oss kanske en aning om vår egen en gång. Minns att var sekund är en liten stund av evigheten hos Gud. Och när dagen lång du hör fåglars sång, hör du himmelens egna ljud. Varje sommardag vi får är en nåd. Så passa på att gå ut och njuta av solen när den väl behagar titta fram. Men först sjung med i psalm 752.